Varmt välkomna säger vi till Eurotalk Weekend. Vi tar ett litet break från klubblagsfotbollen och fokuserar på EM-kvalet som nu stundar torsdag till och med tisdag. Speciell Europatipskupong således, den spänner över söndagen och måndagen. Och för att fylla ut den så kör vi lite härlig segunda-fotboll också från Spanien. Vad känner du kring det här upplägget? Jag hade gärna sett ett par segunda till, för att jag gillar att läsa in mig på dem och känner att det finns intressanta grejer att hämta där, har minst du, sagt den här gången. Har du något lag i de spanska gärdsgårdsserierna som ligger lite extra varmt om hjärtat? Alltså jag har väl alltid tyckt att Hercules är väldigt fina då, från Alicante. Och sen är man ju svag för Mallorca också, så att det finns några lag där också som man kika lite på. Vi återkommer till segunda matcherna i slutet av programmet. Vi ska säga det inledningsvis också att det imorgon torsdag är en högintressant Europatipskupong. Mycket EM-kvalfotboll på den, men framförallt så är det 6 miljoner kronor i jackpot. Så att om ni inte kan bärga er inför söndagens kupong så tycker jag verkligen att man ska kika på en rad till torsdagen också. Det kommer i alla fall jag göra. Nu kopplar vi in Mr. 13 rätt. David Fjäll, det blev inga nya tusenlappar till ditt lag, men vi kan väl slå på tabellställningen och resultaten från i söndag samtidigt som du får lägga ut texten varför det inte blev några 13 nya. Om inte helt fel så var väl ingen i landet som fick 13. Det var ingen bortförklaring, men det var knepig rad. Och då tänker jag väl att det hade svårt att se att Wolves skulle vinna borta mot City bland annat. Så den sticker väl ut ordentligt. Den läste väl jag Torino och Napoli lite grann fel. Borde haft med ett krysset där som några av andra hade. Men totalt sett en svag runda utav oss. Alla får väl säga. Och även fast jag tycker Christian låg väl ganska nära till ganska länge på att säga, men, men det var svår rad. Nio fick du ändå, tog du 2 poäng på mina skamliga 7, men jag tänker lite sådär att det kommer komma några plumpar, men det kommer också komma en miljonutdelning vad det lider. I hear you. Det är min taktik. Men du fick väldigt rätt i Stockholmsderbyt i alla fall med din singel 2 på Hammarby. Ja, alltså jag måste säga att man kan ju inte sitta och säga att man är väldigt nöjd med min rad, men alltså jag är klart nöjd med den raden. Det var väldigt, väldigt, man ska inte hålla på och tjata om nära, man ska verkligen inte göra det. Men alltså de jag åkte på, alltså jag åkte på City, Wolverhampton och så rätt många andra, och sen så åkte jag faktiskt på 2 av mina halvgarderingar, vilket man kan tycka är lite onödigt. Ja, jag hade också fel på, jag vet i alla fall, en halvgardering jag hade fel på. Det var ju Newcastle Manchester United. Du tråkade ju David att han splashade en helgardering där. Nej, jag hade helgardering där också. I Newcastle United? Ja. Var inte vi väldigt överens om att det var pengar i sjön? Det var David som... Det var David som tråkade oss, ja. Så var det. Så det var Christian som fick rätt. Jag hade ganska hög svansföring där och kände ju när jag satt och kollade på matchen att jag var tvungen att käka upp det där ganska kraftigt. Ja. Vi lär få anledning att återkomma till det sorgliga bygget som är Manchester United, men det i ett senare Eurotalk Weekend. Nu är det landslagsfokus och jag tänker att innan vi kastar oss över våra snackmatcher så måste vi ju såklart prata lite om Sveriges 2 stundande uppgifter. Malta på bortaplan på lördag och sen så är det Spanien på Friends tisdag kväll. David, hur ser du på till att börja med motståndet? Ja, men Malta är ju en match som vi egentligen bara ska åka ner och städa av. Och jag tycker med åren, och egentligen började under Erik Hamrén, så har vi blivit bättre mot de sämre lagen. Och så, jag tycker att hans taktik gav vid handen att vi blev bättre mot de sämre lagen. Men det Janne och Peter Wettergren har jobbat med nu är att vi får fram en ny typ av fotbollsspelare som jag också tycker är, har kvaliteter som, ja, de är bra på att dyrka upp låga försvar. Jag tänker på Isak Quaison, Emil Forsberg, Viktor Claesson när han är i full blom och så vidare. Så att den matchen ska vi kunna vinna relativt lätt. Jag hoppas att de också värderar Vigges rygg och tänker att man kanske kan ställa över honom den här matchen och spela Granen och Helander centralt i mitt försvaret. Men annars så får liksom
köra på där. Och jag tror väl, jag vet inte hur det är med målskillnad och sådana saker, hur viktigt det är. Men 3 poäng är viktiga, och sen så möter ju Norge Spanien. Jag är lite orolig för den matchen, att Norge ska kunna ta en poäng på Ullevål. Det är väldigt typiskt lagerbäckt att kunna liksom hitta en poäng i sådana typer av matcher. Och det är ju det liksom som Lagerbäcks styrka var som förbundskapten, att hitta poängen mot de svåra motståndarna. Men vi minns Paraguay i VM 2006. Vi minns andra typer av matcher under Lagerbäck där vi kanske inte var lika bra på förra matcher. Så att Lagerbäck vet hur man ställer upp ett bra försvar. Så det är lite oro för det. Sen så är det ju Spanien, och där är ju poäng egentligen bara bonus som jag ser det, om vi ska lyckas med det. Lagerbäck har ju slagit Spanien förut i kvalsammanhang. Då var man på plats på Råsunda när Marcus Albeck, Cruyff fintade bort Puyol och Casillas och rullade in tvåan i öppet nät. Ska jag säga det att i EM-kvalet så är det ju inbördesmöten som trumfar målskillnad. Således så kommer Sverige ha Norge bakom sig i och med att vi gjorde fler mål på Ullevål än vad de gjorde på Friends. Vi får väl se hur det kommer stå mellan Sverige och Rumänien när båda matcherna är spelade. Men där leder ju vi med 2-1 från första mötet. Malta slog vi med 3-0 på Friends i juni. Men jag satt och kollade på Malta mot Rumänien inför Norge-matchen senast. De är tajta, de är svåra att få hål på, Malta-gänget, när de väl bestämmer sig på hemmaplan. Är du på något sätt orolig att man kanske tar lite för lätt på en sån här uppgift och har tankarna på Spanien? Nej, men jag tror ju absolut att man underskattar Malta. Det tror jag liksom rent generellt, att man tänker att Malta är liksom Gibraltar i kassa. Liksom, och det känner jag väl att Malta kanske inte riktigt är. Så att... I de här lägena brukar jag också samtidigt säga att med Jan Andersson vid rodret så finns det inga, och det kanske inte fanns med Lagerbäck heller, men alltså, vi är ändå ganska duktiga på att inte underskatta. Men jag tror att supportrarna, för att ta dem, absolut underskattar Malta och det grövsta. Om vi börjar med Malta-matchen då, hur ser ni anfallet formeras? Det vart ju en del skiften under senaste samlingen. Marcus Berg fick sitta på bänken för första gången. Tror ni Janne tar tillbaka honom nu i startelvan, eller ser du han fortsätta med Quaison och Isak på topp? Ja, så länge han är liksom i okej form rent fysiskt och liksom spelar på den nivån han har spelat nu. Han känns ju som att han spelar ungefär på samma nivå hela tiden, Marcus Berg. Så vill jag ha Marcus Berg i ett svenskt landslag oavsett hur mycket jag tycker om att se Isak där, hur mycket jag tycker om att se Quaison då också. Alltså, så att jag vill ha Marcus Berg och tror vi får se Marcus Berg. Du då David, vad tror du på och vad hoppas du på? Jag tror att det blir Berg och Quaison på topp. Det som skulle vara kul i en sån här match, det är väl i så fall om man flyttar ner Quaison igen på en, alltså att han utgår från en kant. Jag kanske Berg och Isak på topp. Och sen så har Emil då på andra kanten. Olsson och Ekdal centralt. Så blir det väl en härlig offensiv utöver det. Ingen Sebastian Larsson alltså? Vad är det jag hör? Inte den här typen av match. Men när vi ändå ska gå rätt mycket framåt. Jag tror att Sebastian... dels så känns han som att han har spelat väldigt, väldigt mycket fotboll. Det har sig alla gjort. Men... spara de krafterna vi kan så gott det går i matchen mot Spanien, för jag tror att vi kommer ha en mer defensiv balans på laget. Och vad tycker ni om det då? Det blev ju en väldigt stor diskussion om det där efter bortamatchen mot Spanien, att Jan Andersson med ett så defensivt balanserat lag bara kunde få en typ av match, och mot ett lag som Spanien så är det egentligen bara, det är 90 minuter transport till en förlust. Tycker du att man borde ändra det där och kanske möta Spanien lite med deras egen medicin och ha så mycket konstruktiva och liksom bollspelande spelare som möjligt? Eller ska det vara Gustav Svensson över hela plan? En underbar balans, det är väl det som är svaret. Alltså, vi ska ju inte vara aningslösa, samtidigt får vi inte vara helt... alltså, jag tycker det är en käpphäst jag har också. Liksom, sakta men säkert ska vi... i Sverige över tid, och det här pratar vi om över decennier och över generationer, sakta men säkert faktiskt kunna liksom spela så att säga, mer fotboll, mer offensiv fotboll, bara för att vara tydlig då, i den här typen av matcher mot de allra bästa. Med det sagt så liksom, Hamrén-galenskaper får vi liksom inte hålla på med, va? Och det känner jag, det kommer såklart Janne Andersson aldrig göra, va? Men det är ju egentligen en 10 000 kronors fråga det där. Jag menar, med all respekt, alltså,
älskar Lagerbäck, älskar Jan Andersson, den typen av tränare, men vad ska svensk fotboll göra? När är det den typen av tränare som ska flytta fram positionerna lite grann? Eller är det en annan typ av tränare som vi kanske inte har sett än? Så att jag tycker, jag vet vilken riktning jag vill att det ska gå. Jag noterar att det går jävligt långsamt. Mm. Och jag vet inte riktigt hur man kommer få se det i min livstid, man ska vara ärlig, va? Nej. David, hur ser du på en sån här diskussion? Alltså, jag är ju av åsikten att när det bara handlar om 90 minuter i en isolerad match och det står poäng på spel, då ska man ställa upp det laget och anta den gameplan och taktik som ger en störst möjlighet till att lösa en pinne eller kanske rent av tre. Men jag förstår ju också att någon gång, om man vill få till en förändring, så måste man ju börja attackera de här typerna av matcherna på ett annorlunda sätt också, om det är det man vill uppnå. Vilken fot står du på där? Jag står på din fot alla dagar i veckan och backar dig alltid. Men, nej, det gör du inte. Men okej, det lät bra. Jag tror att det handlar också om vilka spelartyper man har. Och sett till dem som jag nämnde tidigare, med Emil Forsberg, Alexander Isak, Quaison, Viktor Claesson, Kristoffer Olsson, så är det ju en annan typ av spelare vi får fram nu än vi har fått fram generationer innan. Och vi har tittat på U21-landslaget, så ser det ju faktiskt lite annorlunda ut också. Jag tror ju att det kommer bli en naturlig förändring i hur vi kommer spela eller ställa upp på grund av att Berg, Granen, Sebastian Larsson och några till kommer tacka för sig ganska snart. Gustav Svensson säkert också, Jakob Johansson. Och då kommer vi få in en annan typ av spelare. För det är det som svensk fotboll har fostrat de senaste åren. Och både ni som sitter där och jag och alla som tittar säkert på det här vet ju också att de här akademiverksamheterna som drogs igång relativt i modern tid kommer ju också ge någon form av effekt på det vi får fram i landslaget. Landslaget är ju alltid en spegling av det klubblagsfotbollen vi har. Och den tycker jag vi ser skillnad på. Jag tycker till exempel att det Hammarby gör är annorlunda. Vi ser vi någonting nytt. Det Blåvitt försöker göra är annorlunda. Och vi ser hur Jimmy Tillins och Joel Cedergren förra året försöker liksom implementera någonting som är annorlunda. Jag säger inte att det är allting de gör är rätt, men det är klart att vi får in andra typer av influenser nu. Och lite på samma tema så får ju AIK väldigt mycket kritik för deras sätt att spela. Ja, det är väl, i år har vi fått lite kritik. Jag tänker att det går lite i samma anda. Det är också ett resultat av en sån här filosofisk diskussion, att det är inte bara resultat och framgångar som räknas längre, utan också sättet man når dem. Jo, men det är klart att det spelar roll också, men jag tycker att i AIKs fall då, för att ta det, så är inte det några, för mig, även om de är knorra lite grann, så har de i min värld ändå, AIK-supporterna, inga större bekymmer, och inte klubben heller några bekymmer med att man når framgångarna på det sättet. Det är liksom, det ska nås framgång, och AIK spelar på det sättet, så jag ser väl bara att det är väldigt konsekvent och har liksom inga problem med det. Nej. Jag håller med David att det kommer ju en generation spelare som besitter lite andra egenskaper än tidigare diton. En av spelarna som pratades väldigt mycket kring inför den här trupputtagningen var Parmas Dejan Kulusevski. Kom inte med i U21. Hade du velat se honom i A-landslaget redan nu? Nej, han kan få bida sin tid. Han kommer ju att komma med. Alltså han flyger ju faktiskt fram i säsongens Serie A och i säsongens Parma. Och nämns ju som liksom Parmas kanske bästa spelare. Så det är coolt att se, helt enkelt, den impacten han har på så kort tid också. Ingenting om att liksom landa i en ny liga, landa i ett nytt land, utan han har ju liksom levererat från start då. Det var ju Atalanta i fjol då, och började på juniornivå, men ändå fick visa upp sig med A-laget där liksom ganska, eller förvånansvärt snabbt. Jag tror liksom att det finns många som är överraskade, men han verkar inte överraskad, utan han verkar vara jävligt
ja, men här är jag och jag ska spela fotboll och jag spelar fotboll bra, och det är precis det han gör. Men David, om man utgår från att Sverige löser en EM-plats, vilket jag förutsätter att Janne och gänget gör, hade det inte varit bra att ha med Kulusevski redan nu, även fast han inte kanske ska spela speciellt mycket? För att jag antar att löser vi en EM-plats så kommer ju Kulusevski vara given i en trupp om man fortsätter spela i så här under säsongen i Parma. Jag tycker det är så svårt med hur vi utifrån sitter och vill jobba in en spelare direkt som gör några bra matcher. Nu vill inte jag liksom förminska den insatsen som Dejan har gjort i Parma och liksom det jobbet han har lagt bakom sig i Atalanta, så är det klart att det imponerar. Det här är ju en kille som har varit en jättetalang hela tiden. Han lämnar ju BP, eller ditt BP, de var väldigt ung. Jag tror att det var som 16-åring, och så blev det någon beef att de antagligen skrev på det där kontraktet när han var 15 år. Så det här är ju en supertalang som BP fostrade, och han har ju liksom fortsatt att ta jobbet. Men det är ganska roligt det här med att så fort det är någon som gör några poäng eller går lite bra, så ska alla in i landslaget. Men någonstans så är det ju ett lag man bygger, och Janne väljer sin väg, och jag tror att vi har haft en Stefan Billborn som tränare, så han valt sin väg. Jag tror att den stora generationsväxten när vi kommer att få se stora förändringar är efter EM-slutspelet, och då kommer de börja fylla på. Jag vet att en som många pratar om där uppe på förbundet som går bra är ju en annan före detta BP-spelare, Victor Gyökeres, som de älskar och tycker att det är jäkligt bra och gör det bra i São Paulo nu i Tyskland. Så att det finns många spelare som står och knackar på. Och någonstans kanske det kan vara bra att de inventeras i U21 och liksom bidrar sin tid lite grann. Jag är inte en sån som säger att man ska liksom vänta i all oändlighet. Men Viktor Claesson tillbaka och Emil Forsberg finns också där. Jag har svårt att säga att de plockar undan dem om nu Claesson kommer komma tillbaka i full form. Mm. Och där har de sina kantspelare. En Parma-spelare som i alla fall är med i truppen, det är Ricardo Gagliolo för första gången. Nödlösning för att Augustinsson och Martin Olsson är skadade, eller tror att Janne ändå ser på Gagliolo som en spelare att vara en del av det här landslaget framöver? Nödlösning, absolut. Och alltså, på ett sätt är det ändå överraskande, för jag uppfattar, nu argumenterar ju Janne här för att det är först nu som Gagliolo är tillräckligt bra för att faktiskt vara med. Nu har ju faktiskt Gagliolo spelat mer eller mindre på den här nivån i liksom 2-3 säsonger. Vad jag kan bedöma, Janne bedömer eventuellt då, med hjälp av sina scouter, att han har då nått ytterligare liksom ett hack här. Vilket var lite ironiskt då, för att om jag har förstått rätt så var Wettergren på plats när Parma mötte Torino, och Gagliolo gör kanske hela karriärens sämsta halvlek och blir utbytt i paus. Ja, precis. Det får jag säga där, och Wettergren var där och kollade på Kulusevski istället. Och apropå återknyta till den här, när liksom han ska in i landslag och så vidare, jag tycker väl som sagt att skynda långsamt är perfekt. Och om vi nu går till, du är ju helt säker då på att vi går till EM-slutspelet, så låt oss säga att vi gör det. Då är det väl perfekt att låta Kulusevski ta den där sista, så han får vara med och lära sig inför, egentligen inte inför det slutspelet utan för ett kommande slutspel. Ja, jag är helt för det, för att är det någonting man har förstått med Jannes landslag, så är det att även, alltså det är viktigt att vara med. Mm. Både på träningar och genomgångar för att förstå vad Janne vill ha ut av spelarna, och att man är beredd när man väl får chansen, så att man inte då kanske står utanför. Sen är man med och förväntas kunna prestera direkt när det kanske inte är så lätt. Mm. Så att, ja, jag är lite brydd över att Kulusevski inte är med. Jag hade gärna sett honom i truppen redan nu. Ska vi släppa Spanien och Malta-matchen för svensk del? De är ju inte med på söndagens Europa-tips-kupong, som alltså spänner över måndagen, och vi vet först efter torsdagens avgörande huruvida det blir jackpot eller inte. Men med min erfarenhet från det här spelet och med min erfarenhet från landskampskuponger, så skulle jag säga att det är ganska goda möjligheter att den här jackpoten fortsätter flytta över. Antingen för att det blir en favoritbetonad rad, och då kanske det inte blir någon utdelning på tiorna, således jackpot igen. Eller så smäller det till rejält och så löser ingen 13 ut, så blir det ännu större jackpot på söndag. Vi kan väl i alla fall hoppas på det. Vi börjar våra snackmatcher i Wales. Och mötet mellan Gareth Bales, Wales, och VM-finalisten, tillika silvermedaljören, Kroatien.
Kroatien som jag tycker har svarat ganska bra på vad jag trodde skulle bli en lite baksmälla. Man inledde ju lite svajigt i Nations League, men nu är man uppe på hästen igen och ser stark ut. Ja, man ser ju starkare ut i alla fall. Sen ser man ju inte lika starka ut som vi blev bortskämda med under mästerskapet här då, för att det var ju så att säga sensationellt bra. Och som jag har sagt tidigare, inte speciellt konstigt att man får en reaktion efter sån liksom exempellös framgång då, som det är för en sån liten nation. Det känns ju som att de är tillbaka, men ändå har en bit kvar och är ju inte på något sätt att lita på, måste jag säga. Alltså hade en sån här match tidigare, jag menar, för några år sedan, ja, men då kanske det har varit, ja, men självklart för mig att ja, men Kroatien förlorar inte den här matchen. Men jag kan bara inte lita på Kroatien så som det faktiskt har sett ut nu, när man inte riktigt vet om skallen är med hela tiden eller om den inte är det. Så att det här är ju en klockren helgardering i min värld. Jag tycker också att nyckelspelarna i Kroatien har väl kanske inte fått den bästa starten på den här säsongen i form av Modric, Rakitic och så vidare. Det har ju hackat även på individuell nivå också. Och då tänker man sig då att det finns en extra liksom orgoglio, så att säga, vad det nu blir, svensk heder så att säga. Man kommer till landslaget och vill verkligen, jag menar, jag uppfattar det viktigt, jag menar, det är viktigt till exempel för svenska spelare att spela i svenska landslaget, liksom, det är väldigt, väldigt fint. Jag uppfattar en sån förhållandevis ny nation då, som Kroatien, att det är ännu, så att säga, finare, ännu viktigare. Och då kan man ju fundera på, när de har varit så ganska värdelösa faktiskt för bara några matcher sedan, liksom, hur går det till då, ni som är så stolta över att spela i det här? Men jag tycker ändå att default-läget för kroatiska spelare är att man är väldigt, väldigt stolt när man spelar i landslag, liksom, att det går någonstans utöver ett vanligt landslagsuppdrag, utan det handlar om krig inte allt för länge sedan och hyfsat nyfödda nationer och så vidare. Så att, det tar jag med mig. Mm. Vi kan väl också påminna alla om att båda de här lagen spelar under torsdagskvällen. Kroatien möter Ungern på bortaplan. Man toppar gruppen just nu efter 5 spelade matcher. Wales däremot har gått lite mer knackigt. Och på tal om exempellösa framgångar, Wales firade ju stora triumfer under Chris Coleman och EM 2016. Men sen dess har det varit lite dystrare. David, hur ser du på Wales som landslagsnation? Det har ju länge varit väldigt mycket. Först var det ju Ryan Giggs då, sen så tog Gareth Bale över. Men i takt med Aaron Ramsey och en hel del andra spelare så börjar man ju ta Wales på större och större allvar. Gör du det också? Ja, jag vet inte. Allvar, det är väl klart, i en enskild match så kan de sticka upp och liksom ställa till det. Kanske ta sig till ett slutspel någon gång ibland. Men mer än så ser jag inte att det är allvarligt. Mer allvarligt än så är det inte. Jag skulle ju ranka Wales bakom England som nummer 2 på de brittiska öarna. Alltså då är det, du tänker Great Britain och Northern Ireland eller även också riktiga Irland? Ja, ta med Irland där också. Ja, men just nu är det, men det är väl liksom, de får ju liksom en de kan ju få liksom en gynnande generation som slår i taket och når långt eller når stort, och där pendlar det ju någonstans mellan Skottland och Wales, men historiskt sett så ser väl jag Irland som den starkaste nationen utav de icke, eller starkaste förbunden utav de som inte är just England. Men jag har alltid haft ett lite gott öga till Wales och tycker det är lite härligt att vara i den delen utav den brittiska ön, och har såklart följt Ryan Giggs noga, om man tyckte att det var synd när han var som bäst att han aldrig fick göra ett VM eller EM-slutspel. Det liksom, det önskade man att han skulle få göra som spelare. Sen är det klart att Gareth Bale tog fanan och gjorde det jäkligt bra. Nu nämner Aaron Ramsey. Det som gör att jag tycker att den här matchen egentligen tappar lite grann i densitet, det är ju att Aaron Ramseys rygg verkar vara något stök med sig. Alla som lirar bör kolla skadeläget runt Aaron Ramsey. Han stod över derbyt i Italia runt av ryggskada, och det var ju någonstans som Sarri sa att det fanns ett frågetecken även runt landslagssamlingen sen efteråt, och han är ju en extrem nyckelspelare för Wales. Jag tycker att Ramsey är en jättefin fotbollsspelare och en som, ja, men det finns spelare som kommer fram som man gillar att titta på. Det finns ingen anledning varför man gillar dem.
Jesper Karlström i Djurgården än, som jag tycker är härlig spelare att se. Aaron Ramsey är en annan spelare som jag gillar att kolla på när de spelar sin fotboll. Och det är bara någonting som man gillar. Alltså man bara faller för det och sådär. Så att Ramsey har jag följt noga. Men hans skadebekymmer genom karriären är väl det som satt stopp för att han ska bli ansedd som en ännu bättre fotbollsspelare och fått ännu bättre rykte om sig. För höjden han har är ju hög. Tvära kast får man säga när Jesper Karlström helt plötsligt dyker upp i snacket kring Wales-Kroatien. Vi lär väl få svar på hur det är ställt med Aaron Ramsey under torsdagskvällen när Wales möter Slovakien. Men David, var det en given helgardering? Eller vilket håll började du från? Gick du i tanken av att singla någon? Eller hur resonerade du? Nej, utan egentligen är den här helgarderingen bara för att Kroatien alltid är sin egen största fiende någonstans. Det finns ju en densitet i det här unga landet mellan Split och Zagreb. Och det finns ni har ju säkert följt med allt som har varit runt förbundet och de korruptionsanklagelserna som har varit och där Modric var indragen i det hela. Det var inte länge sedan vi såg på läktarna, var det 2016 när det var protester runt kroatiska landslaget. Och på gott och ont är en stolthet runt det här landslaget och på gott och ont så är det en liten nation. Och när det börjar gå fel, när det börjar strula så blir alla indragna och ingen är oberörd runt det hela. Så att när de kan lyckas kanalisera sin kraft åt rätt håll så är de helt fantastiska. När de kanaliserar sin energi åt fel håll. Så finns det liksom ingen botten i det man ser. Och de är väldigt ojämna i prestationer som landslag. Så att det är anledningen till att jag helgarderar den här. Jag tror att det var 2015 va, som det var rejält stökigt på San Siro när Kroatien kom på besök. Mm. Bengal, tennis och rejäl körning. Men jag tänker lite så här, om Kroatien tar 3 poäng mot Ungern. Så sitter man ju så pass bra på det tabellmässigt att man nog skulle vara ganska nöjd med 1 poäng i den här matchen. Alltså så länge man inte förlorar och håller Wales bakom sig. Mm. Det är ju svårt att veta eftersom vi sitter här under onsdag, men var helgarderingen given för dig? Ja, och jag tittar egentligen inte på, eller jag tittar på vad var det för klass på Kroatiens motstånd, det vill säga Wales är ingen blåbärsnation utan en helt okej fotbollsnation, kanske till och med bra. Men jag, så fort jag ser Kroatien så numera så helgarderar jag liksom hela tiden. Så det är Kroatien som är den utlösande faktorn då till helgarderingen. Mm. Ja, jag rekommenderar alla, precis som David är inne på, att dels hålla koll på hur tveksamma spelare eventuellt kommer till spela under torsdag, men framförallt hur resultaten faller. Det kan ju vara så att Wales mer eller mindre är borta från toppstriden om man förlorar mot Slovakien samtidigt som Kroatien gör sitt mot Ungern. Och ja, då kanske det talar för Kroatien. Eller så blir det så att man inte har någonting att spara på och bara kör och kanske rent av kör över Kroatien. Så att ja, det här var en tidig helgardering för mig kan jag säga. Jag var däremot inte ett dugg nära att helgardera nästa match, nämligen Bulgarien mot England. De tre lejonen har ju imponerat å det grövsta i kvalspelen det senaste decenniet får man ju säga. Och så ser jag att jag har helgarderat. Vad sjukt. Ja, det här är min rensare. Jag börjar givetvis från höger, men ska det bli pengar här någonstans? Ja, då måste man helgardera. Men med det sagt, jag är ruggigt imponerad av det England gör och har gjort i kvalspelen här de senaste kvalen. För att om Jan Andersson är bra på att få in någon slags, nu ska vi inte underskatta någon, så tycker jag att Gareth Southgate förtjänar all cred för det han har gjort med England. Det går att diskutera hur svåra grupperna har varit. Men insatserna, det är ju 3-4-5-0 hela tiden. Jag tänkte ju säga det, det är ju marginal hela tiden. Det handlar inte om att liksom råka vinna eller kriga sig till någon liksom undanmålseger, utan det är ju övertygande liksom konstant. Sen kan man väl säga nu senast så, efter att man hade öst in mål så passar man på att släppa in rejält med mål också. Men det är klart att segern var ju aldrig i fara. Det var har man Michael Keane som mittback så får man ju räkna med själv, en eller två där bak. Ja. Ja, nej, men jag håller med du här. Alltså, eller det gör jag inte alls det, eftersom jag är inte ute efter att, och tror inte att det kommer att rensas på någon kupong i den här matchen, utan jag känner mig väldigt, väldigt trygg då i att England
enkelt besegra Bulgarien. Ja, jag håller ju inte Bulgarien speciellt högt alls. Jag såg dem i ett kval mot Sverige, var det till VM va? För 2-3 år sedan. Och dels så känner man knappt igen en spelare längre. Nej, men de såg ju inte bra ut heller. Alltså, det var inga liksom, prestationer. Man tänker att det är ändå en nation, en viss typ av fotbollsspelare, en viss typ av liksom inneboende teknik och så vidare. Men, ja, och den här stoltheten också du pratade om kring Kroatien, ja, och kanske andra Balkanländer. Den fick man ju inte heller någon speciellt stor tilltro till när man såg det här laget spela. Utan det kändes uppgivet och det kändes som att ingen tror ens på det här. Nej, men lite så. När man tittar på det så blir man ju besviken på att det ser så dåligt ut. Man tycker liksom att med lite mer stolthet eller lite mer lagbygge eller en tränare som någonstans kan liksom få ihop det där på ett annat sätt så bör det gå att prestera bättre helt enkelt. Va? Men det känns som att de är på en nivå liksom där det på ett sätt är ganska... Det borde vara enkelt att justera de här grejerna vi pratar om, men vi noterar också att år efter år, kval efter kval, så görs det inte. Så att det är inte så lätt för Bulgarien helt enkelt. England möter Tjeckien under fredagen. Då kan man ju i princip säkra VM-platsen vid en seger. Och det är ju lite därför som jag har sträckat på här. Jag tror absolut inte Bulgarien har kunskap och kunnande att störa England här. Men ska man vinna pengar så måste man ju fälla någon av de stora favoriterna. Således har jag sträckat på. Jag utgår givetvis dock från tvåan. David, när du följer ditt kära England, vilka spelare faller dina ögon lite extra på? Ja, men det är väl klart att jag tittar lite extra på dem som representerar Chelsea i vanliga fall, som nu får chansen i landslaget. Tammy Abraham bland annat, Mason Mount är på plats. Så det är kul att följa. Jag skulle vilja lyfta en annan fråga runt den här matchen, och det är det som är stora snackisen i England nu. Det är egentligen inte att vilka spelare som är uttagna eller huruvida England tror att de kommer vinna eller inte, utan det är att England och de spelarna som representerar England som är mörkhyade har fått utstå ganska mycket rasism när de har varit i östra Europa och spelat. Och nu går spelarna ut och säger att om det händer igen så kommer vi kliva av plan. Och Harry Kane som ledande figur, att åter med lagkapten, har sagt att om det är rasism på läktaren så kommer vi kolla med spelarna om de tycker att det är okej, eller såklart inte okej, men att de mår okej i situationen. Och om de inte gör det så kommer de kliva av. UEFA har kontrat och sagt att det finns en trestegsraket i det hela, där spelaren först måste upp, alltså informera domaren om vad som händer på läktaren. Det ska vara väldigt märkligt om inte domaren själv uppfattar det eller hör det. Och sen om domaren inte kan stävja det som händer på läktaren så får spelarna kliva av. Men nu har de varit tydliga från det engelska landslaget, som även då backas utav förbundskaptenen, att då kliver vi av. Och det är både då matchen nere i Tjeckien som de tänker på och då matchen i Bulgarien. Och det är klart att det här kan ju påverka hur matchens utgång blir runt det hela. Men om man bortser från vår lilla värld så känner jag att kliva av. Alltså jag är så trött på de här apljuden som är från läktarhåll mot spelare med mörk hy på plan. Så att kliva av och finner inte den jävla skiten. Och jag hoppas verkligen att de statuerar exempel runt det om det dyker upp nu. Men den här trestegsraketen du pratar om, vad har du läst dig till då blir konsekvensen om man kliver av och det inte är i samråd med domaren? Ja, men då förlorar du matchen såklart. Då förlorar man matchen. Ja. Och det, så där har du din etta i sådana fall då. Det är givet då eller? Ja, men om du kliver av och så att säga domaren, alltså det är domaren som dömer till syvende och sist här. Om han någonstans inte tycker att det har hänt som då engelsmännen tycker har hänt i det här fiktiva fallet, så är det ju klart att de... Och om domaren uppfattar det här, vad händer då? Ja, då är vi med på noterna och då får vi den här trestegsraketen som David pratar om där, att du, alltså, via högtalarna gör hemmapubliken uppmärksam på, eller publiken ska jag säga, uppmärksam på att om inte det här liksom shapas till så kommer vi att bryta matchen. Mm. Och vad händer när man bryter matchen? Och, Då vinner England. Mm. Vi får... om det är så att det är hemmasupporterna som på något sätt får
se till så att matchen bryts, så tror jag väl att det blir en seger för England. En liten brasklapp här, så sitter jag med en liten portion av killgissning när jag säger det här. Ja, alltså, och inte mig emot att man då bryter matchen och att segern tillfaller England. Jag vågar dock inte gå med på att det är så Svenska Spel kommer räkna utfallet av matchen som. Det måste... Där kan det nog då i sådana fall bli en lottning av tecknena. Inte så att de inte står bakom utfallet, men jag kan tänka mig att en avbruten match... min erfarenhet säger att om en avbruten match, vad det än handlar om det är pyroteknik eller vad det nu kan vara, regn, avbrott eller någonting, så tar inte raden hänsyn till skrivbordsresultatet eller om matchen spelas en vecka senare eller något sånt där, utan då lottar man tecknena. Mm. Ja, men det tror jag också absolut att du har rätt i, och jag menar, det är ju precis det du säger, skrivbordsresultatet här, det är ju inte så att man, även om engelsmännen och domaren är överens här, så ska det ju likförbaskat så att säga utredas. Och det är inte så att man 30 minuter efter matchen eller liksom direkt efter matchen, ja men så här och så här och så här var det här och det här och det här har hänt. Nej. Utan det kommer såklart ta x antal dagar och kanske någon vecka, vad vet jag. Och lottning. Skulle det då bli lottning för tecknena på Europatipset, så vet ni hur det går till. Då finns det någonting som heter 10 tidningars tips, där 10 av Sveriges största tidningar har satt ett tecken i den här matchen. Jag misstänker att det kommer vara 0-0-10, alltså att alla går på en 2 här. Men för att det ska finnas möjlighet till då alla tecken, så börjar man med att släppa ner 2 bollar i skålen för ettan, 2 bollar för krysset, 2 bollar för tvåan. Och sen då de 10 bollarna fördelade utifrån de 10 tidningarnas tips. Så då kommer det vara 2-2-12 i bollarnas fördelning på 16 bollar. Så då är det ju goda möjligheter till en 2, men chansen finns. Och fan vet om det inte, alltså det är min bästa möjlighet här. Till en etta eller ett kryss. Uh-huh. Med det sagt så hoppas jag verkligen inte att den här matchen avbryts överhuvudtaget. Men David, sett till det sportsliga, om vi förutsätter att alla 22 spelare håller sig på banan. Vad tycker du är spännande med det här engelska landslaget? Skiljer det sig på något sätt från det lag som gjorde ett så fint VM-slutspel i fjol? Att de har kommit ännu längre på Gareth Southgates resa och Holland som är hans assisterande tränare. Det som är lite roligt får man ändå säga med det brittiska landslaget eller engelska landslaget i det här läget, det är ju att de är absolut inte rädda för att testa nya spelare, kasta in nya spelare. Det här med den här skynda långsamt som Christian sitter och pratar om, och kanske även jag argumenterar lite grann runt Dejan, verkar inte gälla så mycket runt Gareth Southgate, utan där får man, presterar man bra, så kommer man med i A-landslaget oavsett hur gammal man är. Ja, ibland behöver man inte ens prestera bra. Du tänker att Gary Cahill har varit uttagen under alla dessa år? Michael Keane framförallt. Okej, jag förstår. Det är rätt roligt att England har hamnat i ett läge de har rätt begränsade mittbackar. Det såg man inte när jag växte upp. Det var ju stängt där bak. Liksom. Men ja, fotbollen förändras. Men så att, lite grann så tycker jag det har blivit ett annat... England har tagit livet in i, om man säger, den moderna fotbollen med sitt landslag och hur de spelar sin fotboll. Och de har spelarna för att göra det också nu. Så att England är på riktigt den här gången, och kanske Gugge. Kanske. Tror att den kommer hem? Jag hoppas. Man hoppas ju, såklart. Någon gång ska den komma hem. Ja. Den jävla kuppen. Men så att jag tycker att det är sjukt spännande att följa allt runt det engelska landslaget just nu. Men jag ska också säga det runt det här med om man kliver av eller inte. Engelska fotbollsförbundet är ju också på den här frågan, och är ju också, även fast domaren då inte ska uppfatta det, så kommer ju de göra allt för att liksom lyfta fram alla de bevisen som finns runt den arena att det har varit avbud mot de engelska spelarna. Och det, den bevis det de då i så fall kan lägga fram kommer göra att de faktiskt får rätt och att det är rätt att kliva av. Det är ju en spelares känsla, det är en spelares arbetsplats som vi pratar om, och om en spelare inte mår bra och säger det till de andra att det här, jag fixar inte det här, det som pågår här inne, så kommer, i och med att det verkar vara förankrat i liksom hela organisationen,
så tror jag att de är väl förberedda på att liksom gå emot eventuellt UEFA då, som säger att domaren inte gav klartecken, utan pekar fingret mot en domare som säger att du har inte gjort ditt jobb, du har inte skyddat våra spelare runt det som händer här. Kalla mig cyniker, men min magkänsla säger att, för att utifrån min erfarenhet av Östeuropa här, jag ser ju framför mig hur det här kommer sluta. Det kommer inte vara knäpptyst på de bulgariska läktarna, utan de kommer snarare kanske ännu mer triggas av det här och blåsa på ännu värre. Ja, men den risken finns ju såklart. Ja, och det är min känsla. Att man känner sig någonstans uthängd i sin tur. Att hey, vi gör ju egentligen inte så mycket fastän att vi gör den här grejen. Men ingen ska komma och berätta för oss hur man ska uppföra sig. Okej, då går vi all in istället. Ja, nej, vi håller tummarna för att det här slutar på ett värdigt sätt. I alla fall i Sofia misstänker att matchen kommer spelas. Solklart streck från höger. Var ni nära på att gardera? Ja. Ja, säger du, David? Det var den sista halvgarderingen jag flyttade på. Det var krysset här. Ja. Jag jagar ju pengarna, va? Så att jag sträcker på med en helgardering. Vår sista snackmatch hämtar vi från Frankrike, där världsmästarna ska utkräva revansch på Turkiet. Det här EM-kvalet inleddes ju för fransmännen i, var det Istanbul? Kommer inte ihåg. Jag tror faktiskt att det var någon annanstans. Kan det ha varit Bursaspor? Skitsamma. Eller Ankara. Ankara kanske var. Turkiet vann hur som helst den här inledande kvalmatchen. På tal då om lite baksmälla och lite lättja och så vidare. Sen dess så har ju Deschamps mannar växlat upp. Vart har du Frankrike? Är det fortfarande världens bästa lag? Det kanske jag aldrig har tyckt att de är i för sig, va? Men, de har, okay. Men de har ju bevisligen en medalj att visa upp för, va? Så att, jag förstår vad du menar, men jag tycker de de har ju inte fått någon backlash efter sin medalj då bara. Nej. Så att jag tycker de är precis där de ska vara. Med det sagt så finns det såklart utrymme för förbättring och så vidare. Nu fick vi ju en skada, Mbappé lämnar ju samlingen sent igår, om jag är korrekt underrättad. Så det finns ju grejer där inuti, och det finns ju en målvakt som är skadad. Om det är bra eller dåligt att han inte är med, det kan man ju vända och vrida på. Men verkligen. Så att, jag tycker det liksom ser bra ut, och även om Turkiet har en bra, eller ett helt okej bortafacit då, de har ju 2-0-1 borta, så känner jag att Frankrike kommer visa vad skåpet ska stå, att de dessutom har revansch att utkräva. Det skadar ju inte den franska saken, om man säger så. Nej. Vi kan väl bara nämna att Frankrike möter Island innan det är dags för Turkiet att komma på besök till huvudstaden. Men David, som Christian är inne på, så har det varit en del skador. Mbappé är nu Umtiti har dragits med skador. Juris är skadad. Pogba har varit skadad under säsongsinledningen. Likaså Kanté. Är det så att ett land som Frankrike också till slut liksom går ner i klass, eller finns det så pass lång kö av klassspelare att ta sig in i laget för att inte vara orolig? Alltså, så länge Olivier Giroud är tilltänkt att vara med i något lag, så ska man vara orolig. Så att det är väl klart att det inte är rosa skimmer som de har att jobba med där. Men jag tror att förlusten eller första matchens resultat de här två lagen emellan kommer spela över till det här. Jag har väldigt svårt att se att Frankrike tillåter sig själv att förlora två matcher i ett och samma kval mot Turkiet. Och det tror jag kommer spela in i deras inställning när de går in i den här matchen. Och sen så vet vi också tyvärr då att Frankrike har en förmåga att mellanåt kanske inte prestera det man har trott i kvalmatcher, utan ungefär som att så länge vi tar oss vidare till slutspelet. Det är det viktiga. Så att de är ju en bräcklig, på ena sidan, en bräcklig favorit. Och om man jagar pengarna så är jag nog din, alltså när du sträckat på så känner jag kanske mer relevant i den här matchen. Jag hade ganska många tecken i den här matchen, lik Björn. Men landade sen i att jag var tvungen att jobba rätt hårt i den här segunda matchen som känns allt annat än glasklara. Men om man har en Åslunds stor plånbok så skulle jag nog kanske kunna tänka mig att kasta med krysset här. Jag ser inte Frankrike förlora två gånger mot Turkiet.
Men det ni tar upp nu, ett skadeläge som inte är helt under, det är klart att de kommer försvagas utav det. Så där finns en, det ligger en liten skräll i den här matchen. Men jag ser ju Frankrike som jättefavoriter. Den ständiga drömmen om Åslund djup och fickor, den rullar vidare. Jag tänker så här, jag tycker man ska avvakta lite Frankrikes match mot Island. Jag kan absolut se ett lite skadeskjutet franskt landslag tappa poäng borta i Reykjavik. Gör man det, då tar man 3 poäng här. Inget snack. Men slår man Island, då kan jag se dem vara lite nöjda och lite mätta. Och så kommer Turkiet upppumpade och man vet att man har slagit dem förut och så vidare. Då kan jag se krysset, men skulle man tappa poäng mot Island, då finns det ingen tvekan i mig att man går ut och städar av turkarna här och tar 3 poäng. Så det är islänningarna med nyckeln då? Islänningarna och Hamrén. Hamrén har ju alltid Hamrén nyckeln alltid i och för nyckeln. Sig. Frågan är om han själv vet vad nyckeln är, va? Det är det som är den stora frågan. Nej, men och jag tycker, som vi har varit inne på i andra matcher där, att den här Islandsmatchen för Frankrikes del kommer ju också ge en del svar på hur skadeläget faktiskt ser ut och hur Deschamps kommer formera sitt manskap. Så att, har han då initiala problem där, med om man tänker att de här skadorna faktiskt ställer till lite grann, så får han ju ändå chansen att kalibrera då till match 2. Så att, det låter ju någonstans som att vi ska hoppas på att Hamrén och Island faktiskt ställer till lite problem, för då kommer vi sitta säkra här då. Björn hoppas ju inte på det då. Nej, men jag gillar att Björn sträcker på och går hela vägen ut till höger. Matchen var i Konya. Den var i Konya. Just det. Ja, jag minns att den inte var i Istanbul, den var någon annanstans. Med det då så kan vi väl titta till hela kupongen som alltså drar igång på söndag men avslutas på måndag för ovanlighetens skull. Men jag måste säga att jag gillar det, för jag har hellre mycket EM-kval på kupongen än, det brukar ju bara vara 4, 5, 6 matcher, och att då få 7, kanske rent av 8 matcher från Segunda och kanske lite sydamerikanskt eller afrikanskt. Ja, det går bort i min värld. Jag har det hellre så här. Ska vi bara ta då mittsektionen, match 6, 7, 8. Vad gillade du de här Segunda-matcherna? Ja, men de är sköna, va? Nu hade jag hoppats vara lite mer ensam om vissa tecken här än vad jag noterar att jag är, va? Men jag är lite förtjust just i match nummer 6 då, det vill säga där jag känner att, ja, men det är lätt att landa att Albacete någonstans vinner eller i alla fall inte förlorar det här, och Oviedo liksom har börjat svagt, va? Borta facit, jag tittar innan till här, va? Men 1-0-4. Då är det faktiskt 4 uddamålsförluster, det tar jag till mig, och att man faktiskt vann då senast, så den här ettan 1-0-4 är faktiskt den senaste bortamatchen, så att ja, jag är lite Oviedo-sugen där helt enkelt, men det var jag inte ensam om tyvärr. Jag konsulterade vår gode vän Kristoffer Kviborg vad gäller match 8, Las Palmas mot Deportivo La Coruña. Det gamla storlaget har det ordentligt jobbigt i botten av tabellen, samtidigt som då Kviborgs kära Las Palmas går starkt, och Kviborg var 100% säker på en seger här. Jag tror att det var är det Jonathan... bra eller inte? Exakt, det går att diskutera. Nej, men infon från Kviborg gör gällande då att Jonathan Vieira är tillbaka i gulblått och har öst in mål mot slutet, så att de bara vinner, för att citera vad är det du brukar kalla Kviborg? Kissen. Kissen. Litar du Kissen. På hans ord, eller börjar du känna att om Kviborg har garanterat seger så står din etta ganska så jobbigt ensam här? Det borde man sträckat på. Exakt. Men den andra segunda matchen här har vi inte avbrört. Och Eska Rassing, där har du också helgarderat, David. Hur tänker du? Ja, den helgarderingen ligger för pengarna. Det är där jag tänker rensningen kan bli. Huesca är ju solklar favorit i den här matchen, och mycket talar för att de kommer plocka den här, sett till formen och kvaliteten på truppen, och du kan dra det ganska långt runt det hela, men å andra sidan så har man för dålig koll på att liksom veta exakt, alltså man har inte samma känsla som runt Allsvenskan eller Premier League eller Serie A eller vad det nu kan vara liksom. Och I de ligorna går vi ändå bort oss emellanåt. Och då kände jag att Las Palmas har jag följt, i och med att jag är kompis med Kristoffer, så brukar jag sitta och följa dem. Och även jag hade ganska god koll på att de
att de går, att de ser fina ut och bör vinna den här matchen. Men Huesca bör vinna sin match, men om man ska hitta pengar någonstans så är väl att Oviedo eller Santander eller någon liten ställer till med någon form av knall i det hela. Tunga favoriter högst upp. Ryssland mot Cypern, Ungern mot Azerbaijan, Polen mot Nordmakedonien som vi numera säger. Du valde att gardera just Nordmakedonien. Jag garderade Cypern. Var du någon gång tveksam kring någon match här uppe? Nej, faktiskt inte. Jag var extremt bekväm då. Extremt bekväm med krysset då, Polen-Nordmakedonien. Där jag verkligen känner att det där krysset kommer jag ha nytta av helt enkelt. Så jag tycker faktiskt att det är ganska intressant i match 11. Ukraina mot regerande Europamästarna Portugal. Ukraina har ju rivstartat det här kvalet och gått urstarkt. Portugal har tappat en del poäng, ligger lite efter och ingen av oss vågar tro att Cristiano Ronaldo och gänget åker till Kiev och tar 3 poäng. Nej, för det är ju lite grann samma där. Det ska spelas en match innan och så vidare. Och, men jag menar, du frågade tidigare om man är bäst i världen om du, när det var Frankrike. Då säger jag att Portugal är bäst i världen och Portugal är ju ett lag som, ja men de förlorar ju inte, de är helt fantastiska. Sen har man ju då drällt något kryss eller två här då i det här kvalspelet hittills, men konstigt nog, eller det kanske inte alls är konstigt, så är det ju kanske bättre facit just på bortaplan va? Så att inte en chans whatsoever att Portugal förlorar den här matchen. Oj. David, vad säger vi om det? Men det finns alltid chanser i livet, Christian. Det vet ju både du och jag, eller hur? Mm. Jag tycker det luktar lite Newcastle, Manchester United all over again här. Ja, alltså, fast nu, där gick jag ju väldigt rätt å andra sidan. Ja, jo. Men jag säger bara att det är lite omvända roller här. Att någon garanterar att det inte kommer... förloras. Ja, nej, men Portugal, jag tycker att det går inte att hylla det här portugisiska landslaget tillräckligt. Det är alltså, lagdel för lagdel. Jag tycker det är helt underbart. Mm. Älskar det. Vi kan väl bara titta på kupongen en sista gång där. Jag trodde nämligen att jag skulle vara ganska ensam om helgarderingen i match 13. Moldavien-Albanien tänkte att men här går nog grabbarna bort sig och tror att Albanien bara åker och slår piss-Moldavien. För det är nog bland det sämsta jag har sett live i landslagsväg. Men herregud, 4 av 5 helgarderingar. Ja, men och det är ju korrekta helgarderingar tycker jag faktiskt. För att jag menar, liksom, Albanien har ju, och kanske på bortaplan har ju ändå... Jag menar, det är gott, hyfsat gott om bra albanska spelare. Det är liksom, det tycker inte jag är någon nisch. Faktum är att jag förväntar mig lite mer faktiskt av Albanien här de senaste kvalspelen som har varit. Så att jag sitter här och är lite besviken på dem. Mm. Och därför vågar jag inte... Det är lite grann samma resonemang som med Kroatien då. Albanien, ingen övrig jämförelse, men liksom man tittar okej, Albanien, vågar jag lita på Albanien på bortaplan? Nej, alltså, även om det till och med är ganska dåligt motstånd så vågar inte jag lita på Albanien. Så att det är en Albanien-helgardering för mig. Härligt! Då påminner vi en sista gång då om att det är Europatipset redan under torsdagskvällen. Det är 6 miljoner kronor i jackpot, så jag tycker verkligen att man ska ha sig en rad där också. Det återstår således att se huruvida det blir jackpot eller inte på kupongen vi diskuterar, men det blir vi varse om sent torsdagskväll eller under fredagen. Våra lagandelar kommer ut till försäljning under fredagen, så att håll ögon och öron öppna via våra... På lördagen kommer lagandelarna ut såklart i och med att torsdagskupongen avgörs under fredagen. Så att håll ögon och öron öppna kring de länkarna. Sen så kan vi väl då utlova någon slags förtydligande kring vad som gäller då i Bulgarien-England-matchen. Mm. Om det skulle bli så att den avbryts och sådär med tecken. Det tycker jag att man ska ha koll på innan man lägger sin rad. Spelstopp 17.59 på söndag också. Så man har några extra timmar på sig under söndagen att lösa sin rad. David, har du bra eller dålig känsla? Jag vet inte. Egentligen borde jag säga bra känsla för att jag hade typ en helgardering och liksom portionera ut på slutet, men det betyder ingenting i sammanhanget. Jag hade en dålig känsla och fick 13 rätt en gång i tiden. Jag hade bra känsla förra veckan och fick 9 rätt. Att, det är inte helt lätt det här. Men jag vill också säga att spel ska ju vara kul. Och om det är någon i din närhet, Gusten, eller din Christian,
eller någon du känner som har lite problem med det här med spelandet, så stödlinjen.se. Klicka in där. Verkligen. Avslutningsvis då, hur många poäng tar Sverige på de här två matcherna? Tre. Mot Malta, misstänker jag då. Ja, det har varit rätt coolt om det var tvärtom. Ja, verkligen. David, toppar du tre? Nej, alltså det är ju det realistiska, men fan, jag känner mig ändå lite frimodig, så jag säger fyra. Jag säger också fyra. Jag tror att vi har en riktig brunkarpinne i oss på tisdag på Friends. Köttet ska det vara i 90 plus 4. Bara stå emot. Göra tidigt. Fult och kallt. Åker på 1-1 och så tänker man, ah, nu rämnar det. Men så bara reser sig vi oss. Det kommer bli fint. Hörrni, Säga en grej. Det man saknar i det här läget, de här sena höstmatcherna, är ju på något sätt Råsunda. Alltså ingen jävla surdegskorvbröd eller taket på, alltid 20 grader. Det fanns ju någonting vackert och härligt när det var verkligen svinkallt där på Råsunda. Och det var de här alltså bandyklapparna som alltså har handskarna på liksom. Och det var inte roligt för Pjoll och grabben att komma upp till Stockholm. Då. De undrade, vad fan ska vi spela fotboll? Det är liksom, det är kallt så i något helvete. Den hemmaplansfördelen känner jag att vi på något sätt tappat de sena höstmatcherna. Bland den absolut finaste bilden som fanns, det var Råsunda i oktoberskrud. Kolsvart himmel, elljus på, och så stiger liksom röken upp inifrån arenan. Alltså den bilden saknar man att kunna se ibland. Hörrni, ni får ha en trevlig helg. Stort lycka till med era Europatipsrader. Så ses vi igen nästa vecka när vi återigen har internationell och svensk ligafotboll på kupongen.